Vi är på Nordsjön och åker. Hur är det, Kristin? Nu får du ta berätta hur det är här. Kom hit, stanna lite. Vänta, vi ska... Vart är vi åker nu, Kristin? Nu är vi på Nordsjön, ja. Det är som att åka igen. Ja, vad ska man liknat med? Mystisk sagovärld, ja. Mm. De himmelska bergen ligger här uppe, vet du. De är insvepta av dimma. Ja. Det är fin is. Hård. Men vatten som man vill gärna stå och hålla sig på benen. Ett fall är ingen höjd. Lite värmepåverkad kärnis här. Det ser ut som de vita. Det ser ut som maskspår. Ja.